Jag heter Maria Luise Pasche och kom till Sverige från Tyskland 1953. Och jag har alltid varit intresserad av konst, särskilt Prins Eugen och Thielska galleriet och Carl Mildes Skåden. Det har jag varit flera gånger och tittat på. Och överhuvudtaget målningar som ställer verkligheten, inte så abstrakta. Vad tycker du är mest värt att bevara på ett museum? Är det benbitar, yxspetsar, gamla hus? Vad tycker du? Ja, gamla hus är ju bra att bevara och ha kvar. Och inte riva allt. Att det ska vara kvar. Vad vill du kunna göra på i framtiden på ett museum? Vad vill du ha för upplevelser av ett museum i framtiden? Ja, att det ska vara kvar som det är. Som när man går till Thielska, de byter ju konst och på Prins Eugen där byter de ju också. Men det är ju mycket gammalt kvar som man tittar ofta på igen. Och på Mildesgården, de står ju där statyerna som man har tittat många gånger på. Och släktingar från Österrike och Tyskland kom och vi har varit där och tittat på det. Så det är väldigt trevligt just att det är ute. De där stora statyerna står där. Är det något speciellt museumutställning som du tycker om? Eller liksom är det museer? Ja, men det är just de som jag nämnde. Thielska och Prins Eugen och sen Valdemars Otte och sen Carl Milles. Det är de som jag tycker bäst om. Sen har jag varit naturhistorisk också. Det är fina överallt på Djurgården också. Jag tycker det är många fina museer. Tack så jättemycket. Varsågod.